våra nya resande. Och det innebär att vi öppnar upp och ser till så att det blir genomgång. Sen kollar vi i bromsarna. Sen begär vi tillstånd för att köra. Sen får vi grön signal och sen får vi köra. Det kommer ta ett litet tag om ni undrar för det tar så lång tid. Om allt går som det ska så kommer vi rulla 10 euro. Just nu är klockan 6 euro. Så vi kommer förmodligen rulla kanske 12 euro istället.